God morgon. God morgon. Hej. Hej hjärtat. Dolores. Hej sötis. Där. Åh, vi är kompisen då. Där är kompisen. Hej henne. Ja. Ja. Så ni har ställt till här, hörni? Ja. Ja, så ni har ställt till här. Tur att vi städar dem efter er. Ja. Hej, Hej, Pet. Ja. Hej, gulligubben. Var stod det metervägen då? Det vet man inte, han försvann. Ja, där har vi några små busar.